Hej och välkomna hit till Timbro. Roligt att se så många här på detta filosofiska seminarium om jämlikhetens etik. Roligt också att se så många nya ansikten som är här för vad jag tror första gången, men förhoppningsvis inte sista gången. Timbro är ju en tankesmedja och då kan det ibland finnas anledning att höja diskussionsnivån några snäpp ovanför den nivå som förs i den vanliga, eller som hålls i den vanliga samhällsdebatten, och det är vad vi tänkte göra idag. Det här är alltså ett lanseringsseminarium för den här rapporten Bortom missundsamhetens etik, argument för ett rättighetsbaserat jämlikhetstänkande, som är författad av filosofiprofessor Per Baum från Linnéuniversitetet. Seminariet kommer att gå till på det viset att Per kommer att presentera sin rapport och dess slutsatser. Därefter kommer den att förmodligen kritiseras av tillika filosofiprofessorn Torbjörn Tännsjö från Stockholms universitet. Och efter att Tännsjö har framfört sin kritik så vidtar en förhoppningsvis intensiv debatt eller diskussion om då missundsamhetens etik, som Per har valt att kalla den. I slutet av seminariet, märk väl, i slutet kommer det att finnas möjligheter att ställa publikfrågor. Så hur gärna ni än vill kasta er in i det här samtalet så får ni tygla era hästar till det återstår ungefär 10 minuter. Ni får hemskt gärna ha era mobiler påslagna, men vi skulle uppskatta om ni hade dem på ljudlöst. Annars kan det nämligen störa de andra som sitter här och lyssnar. Om ni twittrar härifrån så är det mycket enklare att delta i det större samtalet om ni använder hashtaggen Timbro, för då kommer andra som sitter här och twittrar att se vad ni skriver och kunna montera ner er argumentation. Ja, med de orden så lämnar jag golvet och ordet till Per Baum. Välkommen. Tack så mycket. Hörs jag nu ut i utmärkt. Jag tänkte börja med att säga någonting om hur jag tänker disponera den här korta sammanfattningen som förhoppningsvis ska vara klar på en 10-15 minuter. Dispositionen av det jag tänker säga, det finns egentligen på den här tavlan. Det är ett antal punkter jag kommer att gå igenom med en bakgrund för en diskussion av jämlikhetsbegreppet, några olika typer av sätt att definiera jämlikhet, några problem med detta och slutligen vad jag själv kommer att landa i med detta. När man ska diskutera jämlikhet så ska man ha klart för sig att detta är alltså då ett centralt arbete i, eller centralt begrepp i så att säga, den politiska filosofin. Det är ett mycket omhuldat begrepp också, inte minst i en svensk kontext, men inte bara i en svensk kontext. Så därför vill jag inte ge intrycket liksom att det är någonting som man bara ger sig på och kritiserar och kan avfärda liksom med vänster hand. Därför att detta är alltså ett begrepp som har spelat en stor roll och det finns en anledning till att det har gjort detta. Om man ser till den historiska rollen för jämlikhetsbegreppet så kan man ju se kopplingen till sådana saker som demokrati, idén om alltså jämlika politiska rättigheter. Demokratins utveckling till en välfärdsstat, idén om alltså någon sorts jämlikhet i sociala och ekonomiska hänseenden. Men också i mer specifika sammanhang som motståndet mot slaveri. Alltså den vanligaste och enklaste invändningen mot slaveri är att det är en fundamentalt angrepp på idén om jämlikhet mellan människor. Att vissa människor hålls som slavar av andra. Olika typer av motstånd mot diskriminering och annat har på samma sätt liksom kunnat kopplas till idén om jämlikhet. Å andra sidan ska man också ha klart för sig att i alla de här sammanhangen där jämlikhetsbegreppet har spelat en betydande roll har det också kombinerats med andra begrepp. Det har nästan aldrig handlat om enbart jämlikhet till varje pris. Ta den franska revolutionens triad om frihet, jämlikhet, broderskap. Friheten finns med där också. Det handlar inte bara om jämlikhet, utan jämlikheten balanseras av något annat begrepp, frihet i det sammanhanget. Eller för den delen, om man vill gå lite före den franska revolutionen, den amerikanska självständighetsrörelsen, Jeffersons författande utav oavhängighetsförklaringen, där man talar om rättigheterna till liv, frihet och sökandet efter lycka. Återigen, friheten finns med där. I och för sig en jämlikhet i dessa rättigheter, men det handlar inte bara om jämlikhet i sig, utan det är jämlikhet och någonting annat som ska uppnås också.
Och det är en viss poäng i detta, för att ett av de argument som jag driver här är att när jämlikhet frikopplas från andra begrepp, som till exempel frihet eller rättigheter till frihet och andra värden, så riskerar jämlikhet att bli en ursäkt och ett rättfärdigande för en mer tyrannisk samhällsordning, där man inte bara ser till att alla ska ha lika mycket, utan att ingen ska få mer än någon annan. Och som egentligen inte säger någonting om på vilken nivå jämlikheten ska utfalla. En situation där ingen har någonting kan ju givetvis också vara en jämlik situation. Va? Så vad kan då jämlikhet innebära? Ja, i en naturlig tanke är att man ser jämlikhet som lika behandling. Det appellerar till en vanlig tanke vi har, att behandla människor med respekt är att de behandlar dem som jämlikar. Men det är bara det att behandla någon som en jämlike är inte samma sak som att lika behandla någon. En slavägare kan behandla alla sina slavar lika, men det innebär inte att han behandlar dem som en jämlike i förhållande till sig själv. Det säger fortfarande inte någonting om hur man behandlar någon. Va? Vi har också en tanke som en utveckling av det här, som säger då att okej, om inte jämlikhet är att behandla alla lika, så är det kanske åtminstone att lika fall ska behandlas lika. Och det är ju någonting annat än lika behandling, för det ger utrymme för att det kan finnas olika typer av förtjänstkriterier. Och det innebär så att säga att belöning och straff ska fördelas utifrån någon typ av personlig förtjänst. Vi ska inte behandla den slöe och slarvige på samma sätt som den flitige och noggranne. Vi ska inte straffa den oskyldige, men vi ska straffa den skyldige till exempel. Där har vi, men alltså idén är så att säga att lika fall ska behandlas lika. Liksom, va? Alltså alla som är lika förtjänt av någonting ska kunna få lika utdelning av detta. Men inte att alla ska behandlas på samma sätt, därför att människor är olika förtjänta utav olika behandlingar. Den typen utav argument brukar då utmanas utav frågor som rör förtjänstkriteriet. Med vilken rätt säger vi att olika människor förtjänar olika behandling? Det finns ju ett berömt argument som brukar förknippas med John Rawls, om att de egenskaper vi har är produkten av vad han kallar för ett naturligt lotteri. Det vill säga liksom att de egenskaper som vi har och som spelar en roll för om vi är framgångsrika eller misslyckade handlar om arv och miljö och om faktorer som vi själva inte har valt. Att vi i någon mening är determinerade liksom av för en viss uppsättning egenskaper. Och om det är sant så blir den här frågan om förtjänst liksom av något ihålig. Varför har den skicklige förtjänat sin belöning? Varför har så att säga brottslingen förtjänat sitt straff, om det är så att båda är präglade av egenskaper som ingen av dem själva har valt? Va? Det är så att säga ett vanligt argument, alltså att vi inte i någon mening rår för och rår på de egenskaper som i sin tur bestämmer om vi är framgångsrika eller mindre framgångsrika. Och att det därför liksom så blir hela det här förtjänstresonemanget ihåligt. Det är så att säga då en tanke. Mot det kan man emellertid invända att alla de här frågorna om arv och miljö, de behöver inte spela någon speciellt stor roll alls i sammanhanget. Den viktiga frågan för att hålla människor ansvariga och därmed diskutera om de förtjänar ett visst utfall eller inte är om de vet och vill vad de gör. Har de i ögonblicket när de handlar kontroll över sitt handlande? Strunt i om den här kontrollen kommer från generna eller om det kommer från uppfostran. Den viktiga frågan är, har de eller har de inte denna egenskap? Vet man vad man gör, vill man det man gör i det ögonblicket man handlar, så har man ett ansvar för den handlingen och utfallet av den. Vi behöver alltså inte bry oss egentligen om frågan om varifrån så att säga, den förmågan i sin tur kommer. Och det har ibland uttryckts som det, att, det här lite paradoxala yttrandet att vi är genetiskt determinerade att vara flexibla. Det vill säga som att det finns alltså någonting i de mänskliga anlagen som gör liksom att vi kan anpassa vårt handlande, vi kan ta in argument och så vidare. Men vi är inte mindre fria, vi har inte mindre flexibilitet bara för att den förmågan i sig har en genetisk eller en naturlig bakgrund. Va? Så därmed innebär att det sättet att vifta bort förtjänstfrågor med hänvisning till det naturliga lotteriet är inte alltid genom framgångsrik. Va? Och det beror alldeles på vad vi kräver så att säga, utav ansvaret. Och jag menar att man kan komma långt med att nöja sig med den här minimalistiska definitionen att vi ansvarar för våra handlingar om vi vet och vill vad vi gör.
De som inte går med på den typen av resonemang, de tenderar istället att säga att det som är jämlikt och därmed också i deras ögon rättvist, det är att alla får samma utfall. Och det kan ju ges olika innebörd. Det kan handla om utfall för individer eller för grupper man talar om. Liksom. Och då menar man att då spelar inte förtjänst någon roll. Förtjänst har liksom ingen betydelse för det argumentet som man utvecklar. Utan man säger då att den jämlika lösningen, som också då är den rättvisa lösningen, är då att alla ska få samma utfall. Och om det är så att det uppstår ojämlikhet mellan grupper, att vissa grupper är mer framgångsrika än andra, så tolkar man det som att då måste det vara så att den mindre framgångsrika gruppen har varit utsatt för någon typ av strukturell diskriminering. För att utgångspunkten är så att alla ska ha samma sak, och om verkligheten gör någonting annat så är det fel på verkligheten, och då måste man göra någonting åt detta. Det här resulterar ju i och för sig också i en rätt så bestraffande syn mot så att säga, de som till äventyrs är framgångsrika. Därför de kan i sådant sammanhang ses som ett problem. Det faktum att vissa människor liksom lyckas bättre än andra är inte någonting som man bejublar i ett sånt här sammanhang, utan det ser man mer som ett problem, därför det stör hela den här idén om att det ska vara lika resultat, lika utfall när man kommer till slutstationen. Och vad man då gör för att upprätthålla den där idén om det lika utfallet i praktiken, det kanske är lite olika ut beroende på vad det är för typ av politisk ordning man rör sig i. I den mest extrema formen så har vi ju sådana regimer som Pol Pots röda khmer i Kambodja, där man berövar människor så att säga privategendomen överhuvudtaget. Det rättvisa och det jämlika är att ingen har någonting. Och så fort du har något som någon annan inte har, så är det en orättvisa. Och det är vad de röda khmererna också säger uttryckligen när de försvarar sin ideologi. Att för dem är så att säga det rättvisa samhället är där ingen har mer än någon annan. Och man ser det som ett problem om någon skaffar sig mer än någon annan. Därav de här drakoniska insatserna där man bestraffar människor med döden för att de i hemlighet liksom föder upp några kycklingar liksom på en bakgård. Eller att de gömmer undan lite ris för sig själva och sin familj. Liksom, därför att då fördärvar de den här modellen liksom, med att alla ska ha samma utfall. Men även i en mindre så att säga, extrem kontext, i den mer folkhemska varianten, alltså, så kan man se ibland uttryck för den här ambitionen liksom, med jämlikhet som lika utfall. Det fanns ett sånt berömt fall i Jämtlands landsting för ett antal år sedan, där föräldrar till barn som behövde två cochlea-implantat på öronen erbjöds ett implantat utav landstinget, och föräldrarna var då villiga att själva betala för att få det andra implantatet gjort också, vilket är en nödvändig förutsättning för att barn skulle få en fungerande hörsel. Och landstinget säger nej med hänvisning till att ingen ska kunna köpa sig någon vård som inte så att säga erbjuds liksom över till alla. Och samma diskussion kom upp ganska nyligen i början på det här året när Statens medicinsk-etiska råd markerade att man var motståndare till det som kallas för medfinansiering. Det vill säga just att någon patient ur egen ficka betalar för att få en vård som inte erbjuds i det offentliga utbudet. Att få någon extra detalj som kan handla om matkvalitet eller rum eller i vården eller något annat. Och märk väl alltså att argumentet för att säga nej, liksom, det är inte det att man påstår att den här personen stjäl vård från någon annan. Det är alltså inte det att man tar resurser från någon annan och ger till någon privilegierad, lycklig figur liksom, som kan få den vård som plånboken medger. Utan det är bara det att det stör liksom, detta att ingen ska köpa sig en vård. Va? Även om det inte så att säga, tar någonting från någon annan, men ingen ska kunna få någonting som inte erbjuds åt alla. Liksom, det finns en annan sån här liten historia så som jag nämner i rapporten som handlar om skolmåltiderna i Kungsbacka kommun. Liksom, där en skola liksom, hade en bra kock liksom, som gjorde lite grann extra för skolmaten liksom, till barnen. Och det uppfattas som ett problem av kommunen. Därför att de andra skolorna kunde inte få samma förmåner. Så han fick allvarliga direktiv att sluta med det där ofoget liksom, att göra lite potatistoppar till gratängerna själv och sånt. Han köper ju halvfabrikat och det ska vara lika för alla. Liksom. Ingen lyxlin här. Va?
återigen, det är inte alltså en fråga om att hans insatser skäl någonting från annat, utan det som stötande var att man på en skola kunde få ett bättre utbud än man fick någon annanstans. Och det är alltså då den här idén just om jämlikhet som lika utfall, och det är därför jag kallar den också för missundsamhetens etik. Därför att själva poängen här liksom, va, det är alltså att man straffar någon som lyckas göra det lite bättre, va? Även om det inte tas från någon annan. Va? Det är alltså någon sorts negativ typ av jämlikhetspolitik. Liksom, va? Det är inte alla kan få, det ska ingen få. Va? Det är det som ligger i vad jag kallar för missundsamhetens etik. Va? Så vad skulle jämlikhet kunna handla om? Ja? Ja, den idé jag landar för är liksom att man jämlikhet har sitt värde om det kopplas till en idé om lika rättigheter. Va? Och de rättigheterna ska ju handla om sådana basala saker som människor behöver för att överhuvudtaget ha förutsättningar att kunna vara framgångsrika i sitt handlande. Det är de klassiska sakerna. Liv, frihet, hälsa, utbildning och sådana saker. Va? Men därutöver så ska det kunna finnas utrymme för alltså att människor så att säga, utnyttjar den här friheten som de har rätt till. Att göra lite bättre lösningar för sig själva liksom, eller för sina närstående eller någonting annat. Va? Det strider inte mot rättigheten att någon annan gör mer än vad som ingår i rättigheterna. Det är ingen annan som går miste om detta. Va? Så att det är så att säga, det där jag landar som någon sorts idé om att den jämlikhet som kan försvaras är en jämlikhet till frihet. I ett par generella värden som jag kallar för frihet och välbefinnande. Och välbefinnande inkluderar sådana saker som ja, liv och hälsa, utbildning, säkerhet och annat. Va? Och vi kan ju precisera de värdena om den frågan uppkommer. Liksom, va? Men det är ungefär så mycket som jag tänkte säga inledningsvis. Tack så mycket. Innan jag släpper upp Torbjörn så tänkte jag bara, det här ska ju ändå vara en filosofisk diskussion. Jag tycker du har åskådliggjort de två olika huvudspåren i synen på vad jämlikhet kan innebära. Men jag undrar, vad är den moraliska grunden för att en del av de här definitionerna är eftersträvansvärt? Varför ska vi moraliskt sträva efter jämlikhet, oavsett vilket? Utgångspunkten är ju att det finns någonting som vi har gemensamt som människor. Att vi har en kapacitet att ställa upp mål. Vi har ambitioner att vilja förverkliga handling. Utifrån våra eget handlingar, förverkliga olika mål i livet. Olika människor har olika mål. Vissa vill klättra i berg, andra vill samla på frimärken. Men poängen är att vi allihopa har det gemensamt att för att kunna förverkliga våra mål, vilka de målen än är, så måste vi ha vissa grundläggande förutsättningar för framgångsrikt handlande. Och där har vi grunden för någon sorts jämlikhet. Det är någonting som vi alla måste göra anspråk på helt enkelt. Vi kan inte undvika att göra anspråk på det med mindre än att vi vill ge upp vårt eget aktörskap, ambitionen att handla för att uppnå mål. Ja, vi får anledning att återkomma till detta. Välkommen upp Torbjörn Tengsjö. Tack. Får jag ta lite friheter med tavlan här och kanske använda den på så vis? Det där får vara kvar. Det var ju så det började med en debattartikel i Svenska Dagbladet med den här diskussionen om missundsamhet. Och där fanns alltså Smer och Jämtland med. Jag ska komma till Jämtland i slutet av den här inledningen och till Smer. Men idén var ju då att det finns någon sorts substantiell strävan efter jämlikhet som man kan kritisera för att den egentligen är uttryck för avund eller missundsamhet. Varje gång jag hör det där retoriska greppet, för det förekommer ju ofta, Milton Friedman sa det till exempel i sin Nobelföreläsning och så. Det där är en stående retorisk bild i diskussioner om jämlikhet. Så tänker jag att den som framför det argumentet har inte förstått riktigt det där som angrips. I politiska sammanhang kan det bottna i att man inte vill förstå. Så gör man ju ofta i politik. Va? Det är ett sätt att handskas. Men i mer filosofiska sammanhang så kan det bottna i att man inte har lyckats till och med. Och det är mer allvarligt. Och det är min diagnos till sist, jag ber om ursäkt, av den här skriften. Och jag ska försöka få dig till slut att förstå vad det är för typ av ståndpunkt som du ger dig på där. För det känns som du inte har fått tag i den riktigt. Men jag ska säga något allmänt om hela skriften då först.
Och jag har invändningar både mot dess innehåll, men kanske ännu mer mot det som inte finns i den. För det första finns ingen distinktion mellan att se jämlikhet som ett mål, som någonting som är värde i sig, så att säga, eller som ett medel. Och det är rörigt, vill jag påstå, i skriften på den punkten. Men jag kommenterar lite under båda de där rubrikerna då. Om man nu ser jämlikhet i någon sorts mer substantiell bemärkelse, det här som du är intresserad av, lika utfall i någon mening då, så finns det ju ett antal filosofer som har tänkt i sådana banor, och du nämner en då av dem, det är Rawls. Och hans så kallade differensprincip. Alltså Rawls tänker sig att det finns grundläggande mänskliga rättigheter som vi inte får kränka, och de är konventionella. Men det utesluter ju inte, tycker han, att man kan arrangera samhället på ett sådant sätt, institutioner, så att man får olika utfall utan att kränka några rättigheter. Men olika konstruktioner av samhället ger olika utfall. Och då är hans förslag att vi ska utforma samhället så att de som har det sämst får det så bra som möjligt. Det där har, tror jag, en stark liksom intuitiv appeal på något sätt. Alltså, verkar inte det ganska rimligt? Han bara försvinner ur hanteringen här med hänvisning till det vi var inne på tidigare om möjligheten att ha moraliskt ansvar överhuvudtaget. Men det där är ju en intressant diskussion som Rawls för, men den är ju parentetisk, vill jag påstå. Hans huvudidé är ju den här att samhället är en sorts gemensamt företag där vi alla ingår till allas bästa i någon mening. Men det går inte att urskilja vars och ens bidrag till det vi åstadkommer. För det hänger ihop med historia och annat. Och vad är då rimligare än att försöka göra så bra som möjligt för de som har det så dåligt som möjligt? Den är inte, tycker jag, möjlig att angripa med någon sorts idéer om missundsamhet. Visserligen innebär det att de som har det bättre får avstå, men inte om det inte kommer de som har det sämst till nytta. Den som är väldigt lyckligt lottad, frisk till exempel, skulle kunna få en viss förbättring av sin hälsa genom ett visst ingrepp, om vi har de här medicinska exemplen som vi ska fram till. Kanske måste avstå från det eftersom någon som har det riktigt illa ska få det bättre. Och även om det är ett visst slöseri med resurser så att man hade kunnat göra den lyckliga ännu lyckligare, så kan det vara rimligt att inte göra det, utan bättre att göra den där väldigt olyckliga lite mindre olycklig. Det är liksom grundtanken. Det är bara att den är så extrem, den här. Den motiveras ju på ett intelligent sätt förstås av Rawls och så. Problemet är att den är väldigt extrem då, att allt verkar gå till den som har det sämst. Kan de inte sluka alla resurser? Ja, då finns en idé som brukar kallas prioritetstanken. Derek Parfit har försvarat, gett namn åt, en gammal tanke. Nu är det inte våra relationer till varandra som är viktiga, utan det är hur vi har det absolut sett. Och de som har det illa, de ska få lite bättre, och de som har det bra ska inte få det så mycket bättre. Man kan uttrycka som en tanke att det är en sorts avtagande gränsnytta hos själva nyttan. Alltså vi har mindre nytta av mera nytta, mindre nytta av mera lycka ju lyckligare vi är och så vidare. Men det här är inte en lexikalisk absolut idé. Det innebär inte att de som har det sämst kan svälja alla resurser. Men ett extra hänsynstagande till dem. Återigen en tanke, det tycker jag, det här är den svåraste utmaningen mot utilitarismen. Jag förkastar ju alla såna här idéer om jämlikhet som ett mål i sig. Men här känner jag att det skaver, här är det svårt. Jag skrev en artikel häromdagen där jag försökt att försvara utilitarismen mot den invändningen. Det är inte så enkelt. Och man försöker leva sig in i motiveringen bakom den och så. Tyvärr finns den inte ens omnämnd i perskrift. Men sen finns det ju vad man brukar kalla på engelska lack egalitarianism. Olika idéer om att det verkligen spelar roll hur vi förhåller oss till varandra. Det här är en väldigt levande diskussion idag som egentligen inte sätter några. Den enda tänkare i den här traditionen som refereras, det är Pol Pot som gör det. Men här, jag är i ett forskningsprojekt just nu där jag har Gustav Arrhenius här i Stockholm till exempel, Shlomi Zagal i Israel och andra som går in för en, det finns en rik tradition för att försvara den här tanken. Alltså man tycker att ska vi välja mellan 5-5 och 9-1 liksom som två fördelningar, så det är mycket som talar för att 5-5 är bättre än 9-1, trots att summan är densamma, 10 i båda fallen. Kanske till och med 4-4 är att föredra framför 9-1. Vi slösar lite med livets skola. Men,
Och den här uttrycks normalt också som en tanke då som tar hänsyn till det Per vill att man ska ta hänsyn till, nämligen förtjänst. Alltså det handlar om att få lika möjligheter till att leva ett gott liv. Om någon slösar bort sina möjligheter, någon skaffar dyra vanor och dricker dyr champagne och blir olycklig om man inte får göra det, eller måste spruta den på andra eller något sånt där för att bli riktigt glad, ja då får man skylla sig själv. Men alla ska ha samma möjligheter till ett lika gott liv. Här kan man kanske på ett sätt prata om avund i en mening, för att Larry Temkin, en handling av ståndpunkten, säger sånt som att om alla trycktes ner till samma låga nivå så skulle samhället bli bättre i ett avseende, nämligen med avseende på jämlikhet. Men det är inte det enda som betyder någonting, säger han, utan också summan av välbefinnande är viktig. Och det där måste vägas mot varandra. Och alla anhängare av den här uppfattningen väger de sakerna mot varandra, så man undgår den invändningen. Alltså man tar hänsyn till det här Pareto-kriteriet som det brukar kallas, att man godtar inga omfördelningar som inte gynnar åtminstone någon. Men det är klart att går man från 9-1 till 4-4, då den som har 9 har ju fått ge någonting då, men den som hade 1 har då vunnit, och då är tanken att det kan ändå vara rimligt. Ja, återigen, det är en uppfattning som inte är känslig för den här typen av invändning då om avundens filosofi, men fortfarande tänkvärd och tyvärr lyser med sin frånvaro helt i skriften. Sen finns den här, jag nöjer mig med det då. Som medel kan man också naturligtvis se på jämlikhet, det är det jag gör det. Och där finns heller ingen diskussion i skriften, men där har det varit många intressanta utspel under senare år onekligen som den som ogillar tanken på jämlikhet har att bita i. Vi har Wilkinson och Pickets tes om att vi blir sjuka av ojämlikhet till exempel, underbyggt med olika epidemiologiska studier. Jag kan inte bedöma den typen av forskning, men det är väldigt seriösa så att säga, forskare som framför en sån tes. Det hade varit intressant att få en diskussion av den. Vi har också vi har något som du nämner i din skrift, och det är den här risken för demokratin, att ojämlikheten kan urgräva demokratin. Men jag tycker du missar en allvarlig aspekt av det. Du pratar om att de här som hamnar på botten så att säga inte får tillgång till mat och utbildning och så vidare. De värnar ju du också om. Den lära du ansluter dig till ger ju positiva plikter gentemot personer som inte kan ta sig upp till den där nivån. Men från demokratisk synpunkt så tror jag att ett problem man borde diskutera är oligarkfenomenet. Jag läste i Dagens Nyheter idag att de allra rikaste svenska personerna har till och med försökt köpa familjen Clinton för att avvärja sanktioner mot Iran och så vidare. Alltså den typen av effekter av ojämlikhet som undergräver demokratin borde tas på allvar, tycker jag. Nämns inte alls i skriften. Ja, så har vi OECD då som påstår att vi har tappat 7% i produktivitetsutveckling på grund av vår ojämlikhet under de senaste 10 åren. Det där ligger bort de min förstånd och horisont naturligtvis, men ekonomer tvistar om sånt här och så. Men det är ändå föreställningar om att jämlikhet är viktigt och bra för oss alla, som man borde ta ställning, tycker jag, till i en diskussion. Och det handlar just om jämlikhet med avseende på utfall då, det där som är så att säga målet för kritiken i den här skriften. Okej, jag ska vara kort, så att nu går jag till det här som jag utlovade, att försöka få Per att förstå hur smer och hur man har tänkt i Jämtland och vad det är för typ av föreställning som utmanas. Jag tror det här har att göra med att det finns hos oss alla någon sorts föreställning om anständighet på något vis som ser ut ungefär så här, att samhället må vara hur ojämlikt som helst i alla möjliga hänseenden. Vissa kan smörja kråset, andra kan leva mera magert. Men när det kommer till vissa typer av situationer i livet, där det handlar just om liv och död, där det handlar om hälsa, där godtar vi inte att ekonomiska skillnader ska få spela roll på det sättet. Hälsa är speciellt på det viset. Du kan gå till din vårdcentral, det verkar trivialt, men en dag kommer du dit och får veta att din tid är utmätt. Till sist så är det den där existentiella frågan vi står inför när vi träffar vårdcentralen. Och där har vi då en föreställning idag. Det är därför vi offentligt finansierar vår hälso- och sjukvård. Vi har en föreställning om att det här ska inte helt enkelt pengar och annat få spela roll. Och då blir det anstötligt, tror jag, för oss när vi förstår att någon skulle kunna köpa sig förbi kön till cochlea-implantat. Det där exemplet i Jämtland är väldigt bra, för att
Det kan ju visa två olika saker. Dels att de har gjort en felaktig prioritering här i Jämtland. Och dels att det är avund som Per säger. Här är det så uppenbart tycker jag att de hade prioriterat fel. Och just genom att man inte fick köpa sig förbi kön heller så uppdagades detta fel. Och det är ju nu korrigerat. Min fru jobbar i Huddinge på öron, näsa, hals. De kommer ju dit barnen och får sina båda implantat numera. Så att, och det blev uppmärksammat just därför att man sa nej till de som ville köpa sig förbi kön. Men nu vill jag testa en fråga till dig som avslutning här. Då, för att försöka väcka din moraliska sensibilitet i den här riktningen. Alltså tänk dig utanför hälso- och sjukvård, men liv och död. Tänk dig en lyxkryssare som åker omkring på Medelhavet, kan vi säga. Där människor i lite olika ekonomiska klasser så betalar olika mycket för att åka där. Det finns en hygglig säkerhetsutrustning i form av någon sorts väldigt robusta och bra gummiflottar som blåses upp om det behövs. Men nu får rederiet den här idén att vi ska också fördubbla priset sälja platser till en väldigt fin livbåt som vi sätter på den här båten. Tillträde till den har bara de som, om det är en nödsituation, som har betalt för detta. Besättningen har i uppdrag att hålla barn, handikappade och andra som försöker ta sig i den här liksom fina livbåten borta om det är en sån här krissituation. Vore det stötande att göra på det sättet? För mig framstår det som oerhört stötande, trots att jag är utilitarist. Jag kan inte egentligen ge någon riktigt bra grund för den här typen av känsla. Men jag har den och jag tror att det är bra att jag har den. Och vi ska försöka bevara den typen av känslor. Man gör inte på det sättet. När det till sist handlar om liv och död, då har alla tillgång till den där bästa livbåten. Och om den alls finns där. Och man kan inte sälja platser. Men man kan ju också säga, som Per gör från Jämtland, att det är en win-win-situation. Genom att några sitter i den fina livbåten blir det mindre trångt till de är i gummiflottarna. Så varför? Det måste vara missundsamhet, det måste vara avundsjuka om man inte vill tillåta en sån här extra livbåt. Och min enkla fråga till Per då är om han åtminstone när det gäller livbåten delar min känslighet. Eller om du bara helt enkelt tycker att det är också avundsamt att säga nej där. Ja, jag tyckte att du får stå här i mitten. Ja, tack. Tack så mycket. Jag tänkte, innan vi släpper in Per igen, så tänkte jag bara fråga. Vi säger att jämlikheten här är en förutsättning för demokratin. Och då utgår du från att det är jämlikhet i utfall som är en förutsättning för demokratin och inte jämlikhet i rättigheter. Hur motiverar du det? Ja, alltså, man kan ju mena vara lite olika saker med demokrati. Det kan ju bara vara ett visst beslutssystem som innebär att alla har en röst var och besluten kommer till på det sättet. Men man tänker sig väl ofta att demokrati också är ett sätt för folk i allmänhet att styra sig själva kollektivt och så. Om det då finns vissa som har så mycket befogenheter, inte bara att de kan inrätta tankesmedier som Timbro eller något sånt, för det är ju småttigheter, men om man kan försöka köpa USAs president i fråga om beslut i sanktioner mot Iran och så vidare. Alltså det är bara ett löjligt exempel som råkade finnas i tidningen idag, men jag menar, den oerhörda skillnaden innebär att demokratin, även om det kanske fortfarande är demokratiskt, så blir demokratin inte riktigt lika mycket värdefull som om vi alla vore mera, hade lika möjligheter helt enkelt att också sätta upp villkoren så att säga, för de beslut som ska fattas. Ja, då tänkte jag låta Per dels besvara den här avslutande frågan och sen bemöta något av kritiken. Torbjörn tar upp det här med moralisk sensitivitet. Jag noterar att du kallade Pol Pot för en tänkare i sammanhanget. Det får andra som kallar honom. Det var du som citerade honom. Men dessutom missförstod du honom, men det kan komma tillbaka till det. Men jag kallar inte för tänkare dock. Liksom då. Det hade kanske varit överskattat. Sen när det gäller det här kryssningsfartyget. Liksom, va? Ja, min fråga är så här, varför köper man biljetter till det fartyget om man nu tycker liksom att de har en olustig policy för livräddning? För att du säger att det är en liv- och dödssituation, men det är inte en liv- och dödssituation om man ska gå ombord på kryssaren överhuvudtaget. Det kan man låta bli. Man kan ju semestra med ett försenat tåg i Sverige istället. Liksom, så kan man komma undan det. Liksom, va? Men försök inte komma undan nu, för att en sak är om man ska köpa de där platserna eller inte. Men tycker du att det är något osmakligt i en sån arrangemang? Det är inte osmakligt.
roligt om så att säga, människor så att säga, själva frivilligt väljer att köpa för dyra pengar dessutom, får man anta, köpa en biljett på det här. Då får de ju stå sitt kast. Liksom, va? Jag har inget problem med detta. Va? Därför att det exemplet med kryssningsfartyget är ganska långt borta liksom, från liv- och dödssituationen på vårdcentralen eller på akutsjukhuset. Liksom, va? Ja, men har du inte ens problem med det här livräddningsproblemet då? Då undrar jag om det inte är mer en belastning för Timbro än en tillgång. För här är det väl ändå så att jag skulle gissa att en väldigt stor majoritet tycker att det här är obehagligt. Nej. Man skulle, nej, okej. Okay. Ja, du tycker att de kan stå där och säga nej till. Ja. Okej, okay, men bra. Ja, men, alltså jag har ingen mot radikala idéer och ståndpunkter på det sättet. Så att det där är en möjlig ståndpunkt, det håller jag med om. Men jag tror att den går ut över just den här typen av sensibilitet som jag tror är värdefull. Var det ytterligare något i Torbjörns anförande som du ville bemöta innan vi går vidare i diskussionen? Alltså, jag litar på det här med Rawls och differensprincipen. Va? Därför att Rawls utgångspunkt är ju liksom att det ska vara jämlikhet och ojämlikhet, och om de förekommer ska vara så arrangerade att de är till de sämst ställdas fördel i sammanhanget. Va? Men de sämst ställda är ju inte någon absolut definierad grupp. Va? Utan det kan i princip vara miljonären i samhället med miljardärer liksom, som är den sämst ställde. Va? Det är därför jag menar att det är en poäng liksom, att man har fokus på lika rättigheter. Det som du suddade bort här någonstans. Som fokuserar på rättigheter till bestämda ting, va? Som man ska ha. Va? Därför att om den sämst ställde liksom, ska ges någon prioritet. Ja, det beror på vad det innebär att vara sämst ställd. Va? Det behöver inte vara så fruktansvärt i alla sammanhang. Jag håller med dig där. Jag menar ju inte heller att rådståndpunkt är rimlig, men det handlar om sociala grupperingar ju i ett samhälle. Han skriver väl, man kan inte föra ner det på individnivå dessutom, alltså på det sättet som jag gjorde i nästa steg, men med sjukvårdsexemplen och så. Men jag tror att det har en, alltså idén bakom det här är ju att vi inte kan skilja ut att man har gjort olika så att säga, prestationer som åstadkommer att samhället ser ut. Utan det är en sorts gemensamt arbete där vi alla ger och tar och så vidare. Och den fast, där tanken nu, ska, då att, nu ska du inte slingra dig. Att vi pratar om den sämst ställde, vi pratar inte om prestationer nu. Va? Och jag ifrågasätter alltså själva den där idén att den sämst ställde alltid ska prioriteras oberoende av vilken nivå den sämst ställde ligger på. Va? Jo, men det håller jag med om. Alltså, jag är inte heller anhängare. Jag tycker den här prioriteringsidén är mycket rimligare. Så vi är överens. Men om vi nu ska ta det konkreta exemplet med de här hörselskadade barnen i Jämtland. Ja. Vem är det egentligen som är den sämst ställda som man prioriterar där? Är det inte då de barnen som är hörselskadade? Och var är jämlikheten i utfall om man hindrar några av barnen från att åtminstone få en normal hörsel? Nej, det var ju ett idiotiskt beslut, vill jag påstå, från landstingets sida att säga nej till det andra cochlea-implantatet, som lite tog bort meningen med det första till och med, som du var inne på. Det har ju funnits en annan diskussion att man inte ska operera barnen, för det är inget fel att vara död. Man kan leva ett lika gott liv på det sättet. Men det är en helt annan diskussion. Här har man tagit det att man ska operera barnen, och då var det ett orimligt ställningstagande. Men ja, det underbara i den här historien är att när det blev offentligt så korrigerades det just därför att man inte kunde köpa sig när man hade pengar till en bättre vård. Men man kan tänka sig på andra fall. Det är väl det mer rättvist gentemot min position då. Det finns ju fall där man ska säga nej, tror jag, helt enkelt till vissa medicinska behandlingar. Det är för dyrt, får man säga. Det finns till exempel väldigt kostsamma cancerbehandlingar som kan ge dig kanske någon månad eller ett par månader i så att säga marginell livsförlängning. Där står det kanske mer på sin spets, det här, våra intuitioner. Ja, även här skulle jag säga att okej, om du är rik, om du vill åka till Hawaii eller något sånt och låta ta hand om dina medicinska problem helt och hållet, det är helt okej. Men om vi nu har ett system, om du sitter i båten där vi har valt gemensamt att finansiera saker och ting, då ska man inom ramen för det systemet inte kunna med hjälp av pengar köpa sig förbi. Fast du diskuterar egentligen ett annat fall nu, därför att nu kommer du in på det här med att man väljer en dyr behandling och underförstått
ger man en patient den här dyra behandlingen så är det någon annan som kommer att bli utan. Ja, visst. Ja, visst. Och det är en annan femma. Därför att de fall jag diskuterar är så att säga där man nekar medfinansiering trots att det inte... Ja, men det är det jag gör även här. Alltså. Ja, så det har inte med pengarna att göra. Även om du skulle betala den här vården själv så skulle jag säga att då får du gå och göra någon annanstans. Inte på vår båt, så att säga. Inte i vår gemensamma hälso- och sjukvård. För jag tror jag skulle erodera vår, så att säga... Det är också ett argument som har det med konsekvenser på sikt. Att det undergräver vår vilja att finansiera och upprätthålla det gemensamma systemet. Men också att det skulle förstöra vår moraliska sensibilitet, vill jag påstå. Att vi bara accepterar det där som några vi tycker är helt okej. Men jag tycker det är förfärligt att man bara helt enkelt skulle... Men om det inte handlar om moralisk sensibilitet utan det helt enkelt handlar om att här är ingen kränkt av detta. Liksom. Det är ingen som berövas någonting. Så vilket är problemet? Va? Men i det andra exemplet som du tar upp med den dyra behandlingen, där är det uppenbart liksom att någon annan kommer att åsidosättas. Va? Det är det argumentet. Där skulle det finnas liksom då ett argument som säger liksom att här offrar vi någons intresse för att någon annan ska ta det. Du missförstår mig. För att det är ju skälet till att man säger nej från landstingets sida till att finansiera den här behandlingen. Det skulle bli för dyrt och det finns man brukar kalla opportunity costs. Det är någon annan som de måste betala för det. Men jag skulle säga nej även säga om man kommer och vill betala individuellt för den här medicinen när man ligger inne på den här sjukvårdskliniken. Det är där det ställs på sin spets, eller hur? För då säger du, det där är avundsamt. De pengarna skulle jag ju själv bidra med. De tar inte från några medpatienter. Det är ju svårt att se det som någonting annat än just missundsamhet om ingen förlorar på det men en skulle kunna vinna på det och man nekar liksom den här personen liksom att göra den vinsten. Hur ska man annars kunna beskriva den? Jo, av samma skäl som det är missundsamt att inte godta den här lyxiga livbåten. Då. Men idén här är att det handlar inte bara om pengar. Alltså, det här handlar inte bara om pengar. Utan det här handlar om sånt som du också är inne på, hur vi ser på varandra och så vidare. Tanken att någon som har pengar ska kunna få den här behandlingen som andra inte kan få pengar. Även om det inte går ut över någon. Det är alltså, men det är inte av avund av det skälet. Utan det har någonting med hur vi ser på varandra, hur vi respekterar varandra. Som skulle undergrävas, vill jag påstå. Och hela den där idén av att hälso- och sjukvård är speciell. Och att det är därför vi gemensamt finansierar den skulle undergrävas. Men det får ju mer vittgående konsekvenser än så, därför att om problemet är så att säga att du menar att det undergräver synen på den medborgerliga statusen så som jämlika i samhället, att någon kan köpa sig någonting som andra inte får. Då handlar det ju egentligen om saker som ligger långt bortom vården också. Va? Det faktum att vissa kan köpa sig en snyggare kostym än någon annan liksom, av att bli ett problem. Att vissa kan köpa sig bättre bröd liksom, i en bra butik än vad andra kan liksom, bli också ett problem. Va? Och då hamnar man i slutändan i tänkaren Pol Potts lösning. Liksom, då, att det enda som är fullkomligt liksom, jämlikt och i den meningen rättvist är att ingen ska kunna ha möjlighet att köpa sig någonting som någon annan. Jag skulle vilja slänga in med för bara helt kort på detta, för måste gå vidare. För det är ändå den här tanken är inte den du säger. Man skulle kunna dra ut det till naturligtvis den typen av föreställning också, men det här bygger på någonting som du själv citerar hos Walzer. Den där idén att vissa sfärer är speciella. Du säger i citatet där, fast jag vet inte om du läste det och själv skrev. Vi antar att vi menar att medicinen bör gå till den patient som bäst behöver den, snarare än till och där är den lysande fotbollsspelaren eller den som kan betala. Alltså, vi har valt att särbehandla livbåtar, hälso- och sjukvård på ett sätt som gör att vi tolererar mindre av den här typen av skillnader mellan oss jämfört med andra delar av vår konsumtion. Men problemet, Tobi, är inte att du inte läser, utan det är att du inte begriper vad du läser. Det här exemplet med Jämtlands läns landsting och med SME och allting sånt, det handlar inte om att någon ska nekas medicin, liksom, utan det handlar om har man möjlighet för egna medel skaffa sig någonting som inte berövar någon annan någonting. Det är så att säga, ska man få göra det inom den offentliga sjukvården? Det är frågan. Jag tänkte att vi skulle gå in på två stycken begrepp som ställer den här frågan om lika rättigheter eller lika utfall på sin spets. Och det är begreppen strukturell diskriminering respektive privilegierad som förekommer frekvent i samhällsdebatten idag. Så de som förespråkar jämlikhet baserat på lika utfall, de brukar också tendera att förespråka olika former av positiv särbehandling, som man kallar det. Där till exempel grupper som är underrepresenterade på vissa utbildningar ska ha förtur in för att man ska uppnå då ett lika utfall.
medan grupper som är överrepresenterade i eftersträvansvärda sammanhang då brukar beskrivas som privilegierade i egenskap av sin grupptillhörighet. Det kan vara kön eller hudfärg eller hur det nu är. Jag skulle vilja höra er ge varsitt perspektiv på de här två begreppen. Strukturell diskriminering och privilegium. Vem vill börja? Jag kan hugga in där. Alltså, det här med strukturell diskriminering tycker jag ofta är ett problematiskt begrepp just därför att det fokuserar på strukturer snarare än på så att säga, någon specifik avsiktlig handling. Där behöver man alltså inte förutsätta liksom, att någon aktivt har gått in och gjort någonting för att försämra villkoren för någon annan. Utan man säger bara blotta faktum att en viss grupp är underrepresenterad måste tolkas som ett evidens för att de är diskriminerade. Och man gör det ofta via så att säga, liksom en smygande typ av retorik. Alltså så att inte bli vald, det är att bli bortvald. Alltså att man antyder som att det finns alltså någon sorts aktivitet bakom detta som man ska åtgärda. Och jag ser inte liksom det alltså jag är liksom rätt så skeptisk mot själva termen strukturell diskriminering. Alltså det finns något sånt som diskriminering, det gör det va. Alltså i den meningen att människor bestämmer sig för att på grund av att du är den och den så tänker jag inte ge dig ett jobb liksom. Det skulle vara ett exempel på en vanlig typisk diskriminering. Men det strukturella utgår ifrån någon sorts idé om att det måste finnas någon sorts jämlikhet mellan grupper och när inte den jämlikheten finns då måste det bero på att någon grupp har manipulerat systemet till sin egen fördel och andras nackdel. Och det menas som att åtminstone har man inte bevisat det man påstår där. Va? Torbjörn? Ja, det sista behöver ju inte föreligga att någon har manipulerat systemet. Alltså jag är övertygad om att det finns alla möjliga former av strukturell diskriminering på olika sätt. Jag är ju inte anhängare av jämlikhet som sådan. Men om man är sån här lucky egalitarian, då vill man ju att alla ska ha i alla fall samma möjligheter till ett gott liv. Och det har man inte, tror jag, delvis på grund av öppen diskriminering förstås. Men också på grund av en sorts förnuftig individens synpunkt diskriminering. Anta att du jobbar i en affär och sen så har du fått någon sorts statistisk uppfattning, kanske korrekt eller inkorrekt, att personer som klär sig på ett visst sätt är mera benägna att stjäla än de som inte klär sig på det där sättet. Ja, då blir det förnuftigt för dig, eller hur, att vara uppmärksam på sådana kunder. Det är förståndigt av dig att göra det. Det är begripligt av dig att göra det. Det kanske finns något rent socialt förhållande som dessutom gör att den här fördomen, eller vad man ska kalla det, är korrekt. Men det innebär ju att de personer som ser ut på det sättet kommer att komma i ett sämre läge helt enkelt. Det är bara den mest enkla bild jag kan ge av det här med förnuftig diskriminering från individens synpunkt. Som ingen kanske rent illvilligt har åstadkommit. Ett sätt att försöka hitta sån diskriminering är trots allt att titta på utfall. Är de väldigt olika, då måste man misstänka att det finns någon sån mekanism. För varför skulle vissa människor av en viss karaktärtyp klara sig sämre än andra om alla har fått samma chans? Fast det kan ju också handla om så att säga, vad man ofta missar där, det är beteenden inom en grupp. Va? Att Amish-folket i USA är underrepresenterat när det gäller läkare och advokater i samhället handlar inte om att någon annan diskriminerat, men att de har medvetet valt ett liv och en tradition som bygger på att man i någon mening avsäger sig tillgången till det högre utbildningen. Ja, men det finns samhället, naturligtvis också. Och det är ju så att säga, liksom en självselekterande faktor liksom, som finns i gruppens beteende. Och jag menar som att när man bara utgår från olikhet i utfall och sen säger diskriminering så är det underförstått att någon är skyldig till detta. Någon har gjort någonting eller det finns en struktur som är orättfärdig och någonting måste göras. Nej, jag tycker tvärtom. När man pratar om strukturell diskriminering behöver det inte vara någon individ som är ansvarig. Det är det som är det lömska med den typen av diskriminering. Fast man antyder ändå som att det är en orättvisa som pågår. Va? Ja, därför att utfallet blir orättvist. Ja, och lösningen blir ofta liksom en ny orättvisa. Det vill säga att man lagar en positiv särbehandling liksom för att häva detta. Va? Ja, om det är det bästa medlet, det är en annan fråga. Det kan det vara kanske. Men Det är ju definitivt. Då är det ju en aktiv diskriminering. Därför positiv särbehandling ja. Däremot är ju inte bara en strukturell utan det är en aktiv diskriminering. Ja, och vi har ett antal sådana fall nu. Alltså, ja, uttagning till brandmän, uttagning till poliser liksom, som har varit uppe och vänt. Jag kan inte heller i princip se något problem med diskriminering. Men viss diskriminering har negativa konsekvenser och det är väl den vi pratar om med den här strukturella... En helt annan fråga, eller helt annan fråga är det inte. Det handlar också om jämlikhet i utfall då. Inom vilken gemenskap eller vilket geografiska område ska det här jämlikheten i utfall råda? Det har ju funnits ett antal exempel på när svenska fackförbund har vänt sig mot
hur arbetskraft från andra EU-länder kommer som har lägre lönenivåer. Och då är ju frågan, för de argumenterar utifrån ett lika utfall inom den avgränsade svenska arbetsmarknaden, samtidigt som om man släppte in europeiska lastbilschaufförer eller byggnadsarbetare, vad det nu är, skulle utfallet bli jämlikare på den europeiska arbetsmarknaden. Jag vänder mig väl främst till Torbjörn här. Ja, jag tycker det där är en väldigt svår fråga där jag känner mig otroligt kluven, så att säga, i min inställning. Därför att å ena sidan vill man ju bevara den välfärdsstat som vi har och så. Samtidigt när det innebär att man håller människor ute från gemenskapen så att de drunknar på Medelhavet och så vidare, så är det någon hjärtskärande i detta. Grundläggande moraliskt tycker jag det är alldeles klart att våra... rättvisan, så att säga, ställer samma krav på oss gentemot de här som försöker ta sig över Medelhavet som den gör inför grannarna i trappuppgången och så. Där skulle jag vilja bolla frågan vidare till dig och Gueus, den filosof som du tar ställning för till sist. Den rättighetsidé som han har, som ju inte är en rättighetsidé av den här typen som vi känner igen från nyliberaler och sådana som motsätter demokrati och omfördelning genom politiska beslut eller så, utan det här är en rättighetsidé som innebär att vi positiva rättigheter, och det innebär att andra har skyldigheter också gentemot mig och se till så jag får en dräglig liv, utbildning, möjligheter att leva ett gott liv. Hur ser du på den plikten då som följer ur detta från den globala utgångspunkten? Det verkar vara gigantiska plikter, ungefär som man brukar säga om utilitarister, att vi måste ägna allt vårt liv till att lösa världens problem. Har du samma problem? Nej, jag kan inte påstå att jag har något problem alls. Jag sover lugnt om nätterna. Men alltså, låt oss ta det första, alltså, med lika rättigheter, vad det innebär. Ja, det innebär till att börja med liksom, alltså, att man får tänka sig olika nivåer för att verkställa de här positiva skyldigheterna som handlar om vilket ansvar vi har. Va? Föräldrar har ju ett ansvar mot sina barn som de inte har mot barn i största allmänhet. Va? På samma sätt har stater ett ansvar för sina medborgare som de inte har liksom, mot världen i allmänhet. Det innebär inte att man är fri från ansvar överhuvudtaget, men det finns alltså hierarkier av ansvar. Va? Så att det kan inte åliga en stat liksom att känna ett samma ansvar för den globala situationen som de har för sina egna medborgares välbefinnande. Där finns en skiktning. Va? Däremot så är det ingenting som hindrar att stater tillsammans kan och bör gå samman för att åtgärda globala problem. Problem som dessutom går över gränserna och som inte är någon stats ensam problem, så att säga. Va? Och där, jag tänkte börja med att bolla tillbaka någonting till dig. Liksom, som du som utilitarist gillar du att sätta siffror liksom, på världen. Liksom, det är 4, någonting. Och, ja, fyra till en, fyra till den andra. 9 till 1, 1 till den andra. Ja, är det inte fantastiskt vad det kan bli ibland? Men vad jag tänkte där, alltså, den typen av kalkyler skulle egentligen kunna påverka sådana saker som man diskuterar mycket idag som handlar till exempel om flyktingmottagande. Va? Att ta emot flyktingar är en sak. Att erbjuda dem välfärd på samma nivå som så att säga, svenska medborgare är egentligen en annan sak. Va? Och här ska man kunna använda den här typen av tänkande för att anta att du som flykting liksom, är bara precis över nivån för liksom ett anständigt liv. Liksom, va? Du ligger på 1 liksom, någonstans. Va? Att då få 4 liksom, va? Måste vara ett väl så stort klipp. Liksom, va? Som för kanske en mer välnärd och trygg utgångsposition där man går från 8 till 9 till den stilen. Va? Så det skulle egentligen vara ett argument mot att om man erbjuder så att säga, liksom en generös flyktingmottagning, så innebär inte det nödvändigtvis att man måste erbjuda en välfärdslösning som ligger på samma nivå som den som de övriga medborgarna får. Därför att utifrån det perspektiv som du har, liksom, Nova, så rimligen så måste även en liten... så att säga, vinst betyder mycket i det sammanhanget. Och det finns alltså länder som gör detta med framgång, kan jag säga. Va? Alltså Brasilien till exempel har ju i praktiken öppna gränser för alla som vill komma från Syrien. Liksom, men de erbjuder alltså 0 i så att säga, bidrag. Va? Det får man klara själv när man kommer. Va? Mm. Och de har ju i nuläget tagit emot ungefär 16 000 människor från Syrien. Va? Jo, men jag säger att jag känner mig väldigt kluven i den här frågan. Men man får inte skönmåla alternativet där. Jag är benägen att tänka att man kanske borde öppna våra gränser helt enkelt. Alla som vill får komma hit. Det vore ju, tror jag, det som skulle maximera välbefinnandet i världen. Men jag tror inte att vi samtidigt kan behålla vår välfärdsstat för oss, så att säga, att två slags medborgare i vårt eget land. Utan det kommer att bli en drastisk sänkning av levnadsvillkor och sociala villkor och så vidare i vårt eget land. Mm. Kanske bör vi, jag är benägen att tro att det är det vi bör göra faktiskt. Vi är tvungna att släppa in publiken nu. Det här skulle vi kunna fortsätta hur länge som helst. Men
Upp med händerna ni som har frågor att ställa. Och var vänliga och fatta er kort och presentera er gärna. Staffan Persson heter jag. Jag undrar variabeln våld, hur den kommer in i jämlikhetsdiskussionen. Vid den här båten som ni talar om så kommer ju uppkomma större risk för våld och slagsmål om det blir en nödsituation. Samma sak kommer i ett samhälle som har ojämlikhet och mycket mer extrem form än finns i det svenska eller västerländska civilisationen att uppstå väldigt mycket våld. Man kan inte bortse från den variabeln. Och så andra generationens invandrare som inte har fått någon utbildning eller någon social välfärd, de kommer bli mycket våldsammare, har historien också visat. Det är ju hela tiden den variabeln man måste ha med i beräkningen, tycker jag. Vad tycker ni? Per, vill du börja? Har man en utgångspunkt alltså med lika rättigheter, va? Så säger man då att ja, det finns vissa rättigheter som alla ska garanteras. Det innebär inte liksom att man strävar efter någon jämlikhet i utfall. Liksom, va? Men man säger att ja, vissa minimivillkor ska vara tillgodosedda. Till exempel utbildning liksom, va? Som gör det möjligt för att komma in på arbetsmarknaden och annat. Va? Och människor sen ändå väljer att ta till våld. Liksom, det är en rent polisiär fråga. Man kan inte heller skylla allt. Var gång det brinner i förorten kan man inte säga som att detta är orsaken är orättvisan i samhället. Va? Det finns också andra faktorer som spelar in där. Va? Men det här tror jag är en sån faktor som påverkas av om samhället är jämlikt eller inte. Och utbildningsgrad och annat sånt. Alltså, vi går ju mot en allt fredligare värld om vi ser det globalt på det sättet. Men jag tror att man skulle få en väldigt backlash också när det gäller våldsutövande och så. Om man släppte så att säga på de här jämlika ambitionerna som vi har idag och öppnade våra gränser. Men det, risken är väl att man kan också tvingas med att det är ett pris vi måste få betala då. Då får vi känna oss mera otrygga och bli ihjälslagna ibland. Men det är ändå värt priset. Vi tar fråga nummer två här framme. Karin Berg, Paneuropa. Men nu yttrar jag mig verkligen för mig själv. För det första tycker jag att ni vacklar mellan individnyttan och samhällsnyttan. Och det går även in på vården. Vi kanske alla kommer ihåg att Göran Persson gick och hade ont i höften och inte kunde sova. Och var en sämre statsminister därför han skulle inte gå före i kön. Det tycker jag är ju lite larvigt uppriktigt sagt. Och jag kommer från utbildningsvärlden och har tillbringat väldigt många kaffestunder med en person som ni kanske alla känner till som var chef för Skolverket och sedan ledde för Universitets- och högskoleämbetet. Och de som var duktiga och högpresterande, de behövde man inte bry sig om för de klarar sig alltid. Och nu i dagarna kommer de ut med anvisningar från Skolverket hur man ska kunna tillgodose det behov som de högpresterande eleverna har som går fortare fram. Jag är på ramla baklänges när jag läste det här, för det gick ju mot alla principer. Och där tycker jag ni vacklar mellan saker. Och det där med livbåten, ska man slänga ungarna i sjön? De som försöker komma bort på livbåten? Nja. Så vad var frågan? Frågan är den här samhällsnyttan mot egen nytta. Jag tror inte det finns något sånt som samhällsnytta, utan det är ett aggregat av individuella nyttor så att säga. Samhället är ingen organism som finns utanför oss själva. Så, men däremot så kan man prata om samhällsnytta i den betydelsen att man gör nytta i samhället när man till exempel blir botad från en sjukdom. Det var väl det du var inne på när vi får en mer effektiv statsminister på det sättet. Och så. Den typen av samhällsnytta, men den går ju att förstå ytterst. Den kan vi ytterst förstå som en individuell aggregerad nytta ändå. Så att, men där tror jag att vi är helt överens. Där är vi faktiskt överens. Ja. Alltså, kanske första punkten idag. Samhället är inte någon organism. Nej. Ja, Madeleine Leijonhufvud heter jag. Både livbåtssituationen och implantaten, handlar det inte om områden där det finns begränsade resurser? Om vi istället, jag tänker på filmen Titanic, alltså där var det ju så att första klasspassagerarna var det enda som skulle få komma in i de finaste livbåtarna. Om vi tar det först, alltså i en sån situation när det finns begränsad tillgång, kan man inte, då delar jag Torbjörns uppfattning att då är det djupt omoraliskt att några ska ha fått köpa sig till det här. När det gäller implantaten så är det inte så att de som tvekar om det här är rimligt att man ska köpa sig förbi kön utgår ifrån att det skulle påverka de andras möjligheter. Alltså läkarna, det finns bara till si och så mycket resurser att tillgå. Och därför går det ut över några andra. Är det inte så? Vi har en sista fråga. Vi tar den på en gång och sen så får ni besvara båda innan vi knyter ihop detta.
Tack. Nej, men jag tror att det är tvärtom. Alltså, i livbåtsexemplet så är det inne på att även de som inte har råd att köpa sig in i den här fina livbåten får mera plats. Alltså, de kanske får större chans att överleva tack vare att några betalar plats i den här fina livbåten. Så att det själva verkar så kanske vara att välja mellan fördelningen 4-4 eller 9-5. Och då är frågan hur små skillnader man är beredd att bekämpa på bekostnad av ett ökat välstånd för alla. Om det var 9-8 mot 4-4 är det fortfarande bättre med jämlikhet. Så. Vill du det är en bra fråga. Det är klart det finns någon sån smärtgräns också. Men för att känna den måste man först känna det där som Madeleine höll med om också. Då, att det, i det här när det är på liv och död och så vidare så har vi valt att behandla det på ett annat sätt. Det är en annan logik som råder för detta. Den kan inte jag motivera på ett enkelt sätt utilitaristiskt annat än att jag indirekt tycker att man ska försöka bevara den typen av känslighet. Så att det har bra konsekvenser på sikt tror jag, att vi upprätthåller den. Och sen när Madeleine säger då att oron för att man skulle få köpa det andra cochlearimplantatet. Jag tror att den också har att göra med det du säger. Och det är så jag också tror att det kan fungera. Börjar några köpa sig så är det risk att då blir det mindre chans att de där som inte skulle få ska få. Och det tar också i praktiken resurser att förvänta längre. Och så att det finns naturligtvis den typen av motiveringar. Jag har inte velat tillgodogöra mig dem i min argumentation. För jag vill ställa det på sin spets. Jag skulle säga att även om det inte funnits sådana aspekter av det här fallet. Så finns det någon sorts känsla för anständighet som säger att nej, man ska inte inom en offentlig sjukvård får köpa sig förbi kön. Då får ni åka till Bermudas eller så. Då får ni gå till Sofiahemmet och betala alltihop själva. Men i vår gemensamma, vi sitter i samma båt där, har vi valt att arrangera på något sätt. Det är så jag tror att människor tänker och jag tror att det är bra att vi tänker på det sättet. Avslutningsvis. Som jag var inne på tidigare, om det finns en undanträngningseffekt, alltså att någon annan blir lidande på det, det är en sak. Va? Men man kan inte utgå från detta. Va? Och i det exempel som jag diskuterar så är det den här medfinansiering där det inte går ut över någon annans rättighet eller möjligheter. Va? Och det finns dessutom en parallell till livbåtsexemplet i så motto att när så att säga liksom någon betalar för någonting, va? Så tillför man också resurser som faktiskt kan komma andra till del. Va? Så det är inte det att man stjäl någons resurser som sen någon annan blir utan. Liksom, va? Så skulle det också kunna vara. Så är mitt exempel tänkt. Faktiskt, för att tillgodose din liksom, grundläggande intuition. Och med de orden så tackar vi Torbjörn Tännsjö, Per Baum. Rapporten finns att plocka här ute i lobbyn.